Tjenare, du vet, vi pojkar där från Östergötland. Jag tänkte visa er hur man gör en riktig bondpojkmacka. Ta alltså en sån här vanlig macka. En stor jävla bunta med lösnöt. Och sen så tar du mackan så här. Och sen bara brer du på. Då kommer det här bli jättegött sen. Sen är det bara att börja käka. Och fy fan.